En röd offroad. Kommer precis bakom trädlinjen. Kommer mot kraschen nu. Jag ser en bandit och en i camouflage. Jag ser två banditer. Vart är Niklas? Nej. Jag står och tittar in mot stan, gör de. Ja. Jag ser tre personer som sitter och siktar emot mig. Eller då siktar jag mig ner mot stan, tror jag. Om du rör dig så kommer de att se dig. Jag väntar på att de ska bli tillräckligt kaxiga för att gå fram. Jag skjuter en av dem. Springer en utav dem bakom träden. Längs med... Nu ser han in i granen. Jag vet inte vart du är, men han är... Nej, de är närmare bron de här. De är tre stycken i alla fall. Jag ser alla tre perfekt nu. Jag har... Så fort jag går upp och skjuter en av dem så kommer de andra att mörda mig. Nu kommer en annan bil. De skjuter på den. De springer efter. Ja. Ja, nu kommer de med bilen också. Nu har jag bara koll på en av dem. Och han som är i bilen. Nu skjuter någon annan på dem. Jag ska ta en av dem. Jag tog han med AS-50. Jag har massvis med zombies efter mig. Vad händer? Det är full action här. Det kom fyra stycken i en offroad, sen kom det en annan lastbil med folk i också. Oj. Jag är jagad av folk och zombies just nu. Okej. Tar skydd i en buske och bandagerar. Oh fuck, nu blev jag skjuten. Mark 48. Fuck! Nere. Fan. Vad tycker ni? Ska vi göra en airstrike? Vad händer? Nej! Dog du? Ja.
kom en grupp med fyra i en sån där röd off-road Land Rover. Sen kom det en lastbil med okänt antal folk från andra sidan som började skjuta på den. Jag låg mitt emellan i en död ko. Men de är nere i byn där, eller? Ja. Jaha, okej. Okay. Jag ska plocka på mitt vapen bara så kommer jag med K-on. Nu hör jag dem skjuta. Mark 48. Ja. En hade en AS-50 men honom sköt jag. En andra har en DMR eller något. M14. Airstrike has been approved. Jaha, spånar du här? Fan. Jag passa på att sätta ut en waypoint. Den varvar upp så. Jag fortsätter att röra mig ner och sätter mig i någon gran. Okay. Fan, Abde kom inte med i samtalet. Jag vet inte vad det är som är fel. Ja. Vänta tills vi har klarat av det här bara. Kan ju du ringa upp honom och lägga till oss i samtalet? Ja. Ja, det jag tänkte. 5,5 kilometer. Jävla seg kom upp i fart med den här bara. Mm. Sent. Ja, jag hör massor med skott. De skjuter fortfarande bara. Men jag är borta vid helicrashen. Okej. Okay. Några hade i alla fall. Då tar vi det som första mål då. 3,5 kilometer. Då borde vi kunna få upp farten lite i utförsbacken. Jag har markering på något. Byt till missiler och målsök på det röda målet. Får du låsning? Tab. Ja, tryck på tab bara så borde du målsöka. Ah, skit i det, vi går mot. Så jävla dimmigt, jag ser fan ingenting. Här har vi helicrashen. Det går zombies där i alla fall. Jag ser inga annat där. Nu är det ingen där. Jag såg dem aldrig när de kom inte hitåt i alla fall. Nu har jag ett skott. Pistolskott. Ska kolla om jag ser något med laser mark. Jag kan ju för fan markera med det. Jag har ju för fan hela alltihop. Jo, så men... jag kan. Va? Jag har ju lasermarker för fan. Jo, men jag kan inte målsöka på de här. Vad heter det? Det måste Peter göra. Han lyckas inte fungera. Nej, hej, du. Ja. Jag ser någonting rött där. Jag markerar nu.
Oh fuck. Biljävel. Var? Åker upp från bro. Ja, det är då du ska trycka tab. Jag var tvungen att flytta mig för fan, jag satt ju wide open. Jag kan göra det igen. Svängradio som en jävla stadsbuss, för i helvete! Nu är det på helicrashen. Jag ser något annat uppe vid... mot bron. Ja. Fordon. Målsök ja, på dig istället. Rakt fram. Kan du få mål på det? Det var det som körde förbi mig. Skjut bara. Fan också. Fick du... Skjut en gång till. Det ska liksom pipa. Jävlar vad det smäller. Ja, jag ska prova samtalet. Det var bara ren lyckträff att jag träffade dem där i skogskanten, för jag tänkte bara, ungefär där ställde de bilen. Ja, jag avslutar samtalet. Ja. Eller ja, jag stänger ner. Så om ni också gör det alltså. Ja, jag ska flyga iväg en bit härifrån bara. Ut över havet tänkte jag. Ja, bra, då är alla med. Det blir lite jobbigt att växla mellan samtal annars. Han har en bil som vände på bilen. Jaså? Vad var det för färg? Jag såg inte, han såg långt bort. Ja, okej. Det är gillis, så jag såg inte mig. Ja, det är bra. Men jag måste kanske... Men du hade väl, gav inte jag dig någon mat i packningen? Nej, jag fick ju bara läsk. Det klarar du väl. Mål klockan 12. 500 meter. Kan du få låsning på den där? Ja, jag ser. Alla dö. Jag tror fan det. Sätt en jävla missil igen. What the hell just blew up? Jag tror det är bäst att vi återvänder till basen innan vi får hela servern efter oss. Ja, gör det. Det är fortfarande folk kvar här. Jag är uppe vid bron, Adde. Ja, jag har typ... Adde, min vajer killed me. Vad fan? Vad sa du för något, Adde? Jag har 8000 meter. Ja, det är en bit. Ja, jag sprang inte 2000 meter. Oj då. Ja, jag vet inte riktigt om du ska komma hit dock, för det är så jäkla mycket som verkar hända. Ja. Var är han? Han är utanför Mitrovic. Ja, det är ganska säkert där. Det är bättre han kommer till favelan sen nu. Ja. Kommer du ihåg vart favelan var, Adde? Ja, lite här. Söder om, där du hämtade upp mig. Ja. Fortsätt på den vägen, bort liksom. Om du sätter koordinaterna, jag ska se om jag kan hjälpa dig. Nu. Ja. Atomkraft är norsk tydligen. Asså? No one should have an Apache. Precis. Lär er någonting. Anna, om du ser på kartan Adde, så har du Mitrovic precis nedanför. Ja. Ja. Du
Du ser några öppna fält som är precis sydost om dem. Ja. Ja, typ det andra öppna fältet är det du ska till. Så kommer du se favelan. Ja. Jag börjar röra mig. All right. Hur ser det gå? Ja, det är bara att köra. Go for broke. Precis.